Då är det förhör med Ilyas Noor. Varsågod. Ilyas, vill du berätta något själv först eller vill du att åklagaren ställer frågor? Ska jag börja med att fråga? I want to take questions. Frågor, tack. Ja, varsågod åklagaren. Jag tänkte börja höra med dig då, Ilyas, om du kan berätta sommarhösten 2020. Var bodde du då någonstans? I was staying in Telefonplan. Jag bodde i Telefonplan. Mm. Vilken adress? Tungvägen 15. Tångvägen? Ja. Yeah. Ja. Och hur såg ditt liv ut? Hade du familj? Yeah, I was married. Ja, jag var gift. Ifra? Ja. Yeah. Mm. Ja. Hur var det med arbete? I stopped working in 2019, so then I started working with my family. Jag slutade arbeta 2019 och så började jag arbeta med familjen. Mm. Hur försörjde du dig? I was getting help, I was getting support by my family. Jag fick hjälp och stöd av min familj. Mm. Har du något smeknamn? No, I don't have a nickname that I call myself, but other people call me other names. Jag har inte något smeknamn som jag själv använder mig av, men andra människor kan ju kalla mig andra namn. Kallas du för Ace? Ja. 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 Känner du Shara? Ja, yeah, I know him as my friend. Ja, honom känner jag, det är min vän. Mm. Och Lol? What's his first name? Vad var första namnet? Yusuf. Ja. Yeah. Mm. Hanad. Which one? Vilken av dem? Abdel Nasir Said. That's two different people. Ja, det är två olika personer. Men känner du någon som är kallas för Hanad? Ja. Yeah. Ja. Mm. Ali Dabbas. What about Ali Dabbas? Yeah. Ja. Mm. Kallas han för Dandana? Yeah. Ja. Mm. Adam El-Kweli? Yep. Ja. Mm. Några av de här andra tilltalade som är här idag, känner du någon av dem? Jag har inte någon av dem, jag har aldrig mött dem förr. Jag känner dem inte, jag har aldrig träffat dem tidigare. Mm. Förutom Sharaf. Mm. Ja. FLG, vet du någonting om det? The only thing that I know is what the police are saying. Ja, det enda jag vet om det är polisen säger. Och vad säger polisen då? They're saying FLG is a gang. Sorry, I said FLG is a gang. De säger att det är ett gäng. Mm. Är du med i det gänget? Nej, det är jag inte. Har du någon uppfattning om varför polisen kopplar dig dit? I don't know. I hang around with a lot of people. Jag vet inte, men jag hänger ju med mycket folk. Mm. Du hänger med andra som är kopplade dit då, menar du, eller? I don't know, because no one tells me they're part of a gang. Det vet inte jag. Det är ingen som berättar för mig om de är med ett gäng. Hade du någon hotbild emot dig under den här tiden? I don't have a big threat, I just have problems with different people. Jag ska tolka frågan. I said I don't have a big, I don't have a threat, I just have problems with different people. Nej, det är inget sådär allvarligt hot, men jag har lite problem med olika personer. Mm. Vad är det för problem nu? It's not something I want to get into right now. Det är ingenting jag har lust att gå in på just nu. Mm. Är det några våldsamma konflikter? Nej, no, nothing like that. Nej, inte någonting i den stilen. Mm. Jag tänkte höra med dig om
det här numret 4626, det satt i en telefon som togs i beslag av dig den 24 oktober 2020 på Tångvägen. Du ska även ha lämnat koden till den här telefonen vid tillfället. Var är din telefon? It's a phone that we used between our friends. Det var en telefon vi använde oss vänner emellan. And you can see there's other people that use it, book taxis or book a passport. Man kan ju se att andra också har använt den, de olika taxi, pass. Men har du använt den? Yeah, I use it seven times. Ja, jag använder den vid vissa tillfällen. Mm. Om man tittar i den så finns ju till exempel ditt Snapchat-konto på telefonen i SSA. Exactly. Förlåt, nu har du inte tolkat det sista åklagaren sa. Man hittar Snapchat-konto som... På telefonen som heter Ace SSA. Tack. The Snapchat account was on it because I was using it the day the police took it. Snapchat-konto, det var bara för att det använde jag den dagen när polisen tog den. Okay. Den 7 september då, samma dag som den här skjutningen är, minns du den dagen? Hade du den här telefonen då? At the time police stopped me, yeah, I had it. När jag blev stoppad av polisen, ja, då hade jag den. Mm. Hade du den tidigare under dagen? No. Nej. Man kan se om man tittar i din telefon att det var 32 kontaktförsök med din fru under den dagen. Var det du som hade dem? Not all the phone calls, some of the phone calls my friends can answer the phone if they have it, but if I have it then I answer it as well. Ja, men alla samtal är inte jag. Mina vänner kan ju också svara på samtal. Om det är de som har telefonen kan de svara. Är det jag som har den så svarar jag. Mm. Men nu tänker jag på de här kontakterna, kontaktförsöken med din fru. Var det du som hade dem eller någon annan? Did you carry out those contacts and let them be contacts or was it another person? Can you repeat the question? Ta frågan igen snälla. De här 32 kontaktförsöken mellan dig och din fru den dagen, var det du och din fru som hade dem eller var det någon annan som hade dem med din fru? Now some of the I contacted some of the times as well. Ja, någon annan, jag kontaktade vid andra tillfällen också. Förlåt, vad sa tolken? I said I called her on some occasions. Ja, jag har ju ringt henne vissa gånger. Okej. Okay. Så du har ringt henne en del under den här dagen då, eller? Ja. Ja. Mm. Och hon har ringt dig. Ja. Ja. Så då förstår jag det som att du hade den här telefonen under den här dagen då. Not the whole day. Inte under hela dagen. Okay. När var du inte hade den då? I don't know exact times. Nej. Jag vet inte exakta klockslag. Nej, okay. Men kommer du ihåg om det var tidigt på dagen eller sent på dagen eller när var det? No. It was late evening. Sen eftermiddag kväll. Mm. Okej. Okay. Vi kan bara titta på den samtalslistan med henne. Den finns på sidan 100 på tilläggsprotokoll 2. Får tolken be åklagaren, om det går, tala lite mer rakt in i mikrofonen. Om det är ja, precis. Jag försöker prata med Iljas. Det är därför. Då ska vi se. Och när sa du ungefär att du inte hade telefonen? Det var någon gång på kvällen. För där kan man ju se att det är samtal ut från din telefon till Ifra. Ja. Det är ju samtal egentligen mellan er. Eller samtal och samtal, försök in och ut. 16, 17, 18, 19, 20, 21. Primecrime.se.
Och sen försöker hon ringa dig vid 23.08. När var det du inte hade den då, menar du? I remember exact time. Jag kommer inte ihåg exakt tid. Nej, okej. Okay. Och vad gjorde du den här dagen? The only thing I remember from the 7th was the shooting. Det enda jag kommer ihåg från den 7:e var ju skottlossningen. Minns du vem du var med under den här dagen? Were in Wellingby. Wellingby, sorry, did you say that? Yeah. Jag var i Vällingby. Du var i Vällingby? Ja. Vem var du tillsammans med? A lot of people. Många personer. Har du träffat Sharaf? I've seen him there. Jag såg honom där. Mm. Och Lol? Don't want to answer it. Det vill jag inte svara på. Varför inte då? Because I'm here to speak for myself. Jag är här för att prata för min egen del. Mm. Men du sa att du såg Sharaf. Kan du inte berätta om du träffade eller såg Golol då? Because he said he was there himself. He said he was there. No, Sharaf said he was there himself, wasn't it? Förlåt, tolken har det. Sorry, sir. Please. I said Sharaf said he was there himself. Ja, för Sharaf sa ju själv att han hade varit där. Mm. Hur är det med Dandana? Träffade du honom? I don't want to speak about other people. Jag vill inte prata om andra. Mm. Han lever ju inte nu längre heller. Honom kanske du kan berätta om. Still trying to respect his name. Jag försöker fortfarande visa respekt för hans namn. Okay. Hanad? No comment. Inga kommentarer. Okay. Har du varit på ett möte i Norsborg innan den här skjutningen i Vällingby? No, I wasn't in no meeting. I did not leave Vällingby the whole day. Jag var inte med på något möte. Jag lämnade inte Vällingby under hela dagen. Man kan ju se att ditt nummer 4626 det kopplar upp i Norsborg mellan klockan 21.17 och 21.55. Var du där då? Can you repeat the times again? Can you repeat the time? Kan du ta klockslagen igen snälla? 21.17 till 21.55. Nah, I didn't have the phone at that time. Jag hade inte den då. Jag hade inte telefonen den tiden. Mm. Okej, okay. Vem var det som hade telefonen då? I don't know exactly who had the phone, but there was different people that used the phone to book a hotel, to go to an hotel, you can see it yourself. So I'm not the only person that uses it. Det vet jag inte riktigt vem det var, men det var olika personer som hade telefonen för att boka hotell, åka på hotell och det kan ni ju se själva. Varför har du sagt inga kommentarer tidigare när du har fått den frågan? I was not only they never asked me about they asked me about the phone. I told them I never used the phone. And the other question was all about Sky chats that have nothing to do with. So I had nothing to say. Ja, jag fick ju frågan om telefonen och sa jag använde aldrig den, men sen så var det andra frågor som hade olika chats att göra. Ja, yeah, Skype-chat. Skype-chats. Och det hade jag ingenting att säga om. Mm. Jag tänker på frågan när du fick, om du hade varit i Norsborg tidigare under kvällen. Well, they gave me a right not to speak, so I decided to use it. Okay. Jag fick ju rätten att inte uttala mig och bestämde mig att använda mig av den. Så man kan ju se då att Olol, Dandana, alltså Dabos och Hanad, de kopplar också upp i Norsborg. Vet du hur det kommer sig? I don't know. If someone wants to do something that is their own choice, I don't have to follow it. Nej, det vet jag inte. Men om någon har lust att göra någonting så är det deras val. Det är inte jag som behöver följa upp det. Vet du om de var på möte? Like I said, I'm here to speak for myself. Som jag sa, jag är här för att tala gällande min egen sak. Brukar du vara i Norsborg? That's nothing I can answer right now, I don't know. Ja, det är inget jag kan svara på just nu, jag vet inte. Om du brukar vara i Norsborg, vet du inte?
When it comes to the time period of September, no, I've never been there. När det gäller tidsperioden september, så nej, då var jag aldrig där. Nej, men har du varit där någon gång? Maybe back like 4-5 years ago. Kanske för 4-5 år sedan. Men inte alls förutom det. Still nothing I can answer right now. Det är fortfarande inte riktigt någonting. Jag kan inte svara på det just nu. Mm. Kan du berätta om vad som händer då den 7 september? Vad är din minnesbild är? The only thing I recall is that I was there. It was around, I don't know, it was late night. Det enda jag minns att jag var där och att det var inte, ja, jag vet inte, det var sent på kvällen. So I was just there hanging, you know, chilling with my friends. I was in the restaurant, all Larry's eating. Jag var bara där, tog det lugnt, hängde med mina vänner, jag var på restaurangen här, all Larry's. And then when I decided to go home, so I was waiting for my friend to come back with the phone. So as soon as he came back with the phone, so I made a phone call to my cousin to pick me up. Och jag på beslutade här huruvida jag skulle ta mig hemåt och visste inte, så jag väntade på att min vän skulle komma tillbaka med telefonen, och så fort det skedde så ringde min kusin för att bli upphämtad. So as soon as I made the phone call, then my friend asked for the phone back so he could book a hotel, so he never had a phone to use, so I gave him the phone to use. Och så fort det var klart med samtalet så bad min vän att få telefonen tillbaka för att boka ett hotell. Hade ingen telefon, så ja, att använda. So as soon as it was done, so my cousin came, so I was going towards the bus stops in Vällingby. Och sen så fort det var klart så kom min kusin och då begav jag mig mot busstationen I Vällingby centrum. So on my way there, that's when I heard the shootings. Och det var på vägen dit som jag hörde skottlossningen. So I panicked, so I started running back towards the centrum. Och jag fick panik och började springa tillbaka i riktning mot centrum. And that's when I heard the car crash on the stairs. Och det var då jag hörde bilen krascha mot trappan. And then at that point, that's when I saw my friend coming up the stairs and he told me to run, so I ran. Och det var vid då som jag såg min vän komma upp för trappan och säga åt mig att springa, och då sprang jag. And then after that I looked back and I saw my friend was already on the floor. Och sen tittade jag bakåt och då såg jag att min vän låg redan på marken. So I decided to go back and check if he was alright, so he was alright, then we started running together. Då gick jag tillbaka för att kolla om han var okej. Okay. Han var okej, okay, ja, då började vi springa tillsammans. So I started running the direction to McDonald's. Och då började springa i riktning mot McDonald's. Then I called my cousin again to pick to ask him to come to the McDonald's side. So when he came there, I asked Sharaf, do you have a ride? He said no. I said all right, then come with me. Och bad att han skulle hämta mig på McDonald's. Och så tog jag frågan. Then I asked my friend Sharaf, does he have a ride? He said no. So I said to him to come with me. Thank you. Och då frågade min vän om han hade en skjuts. Och det hade han inte. Då sa han okej, följ med mig då. And then you know the rest. We got stopped by the police. Och resten vet ni ju. Polisen stannade oss. Mm. Du säger att du var där sent på kvällen. Och att du var, hade du varit på Oleris eller var du på Oleris? Jag förstod inte. Yeah. I was inside Oleris, I was outside Oleris. I was moving about. Jag var både inne på Oleris och utanför. Jag rörde mig hit och dit. Mm. Och så sa du att du chillade med någon vän, om jag förstod det rätt. No, not one friend, it's a lot of friends. I've talked to a lot of different people. Ja, inte med en vän, det var många vänner och jag talade med många olika personer. Mm. Vilka var det då? I don't want to say no names, it's people that lived there. Jag vill inte säga några namn. Jag har pratat sagt och jag låter det vara som det. Vad spelar det för roll då? Varför kan du inte berätta vilka det är? Because I'm here to speak for myself. Jag är här och talar min egen sak. Och du säger att du väntar på en kompis med telefonen. Kan du berätta vem var det och vad skulle du göra med telefonen? I was waiting for the phone because I needed to call my cousin because the number, cousin's number is on that phone. Jag väntade på telefonen. Jag behövde ringa till min kusin och min kusins nummer fanns i den telefonen. Mm. Och sen så förstod jag det som att du han skulle boka något hotell, din kompis. Så? Yeah. Ja. Så du fick telefonen först? Vad
Alltså förstår, så gick det till och med primecrime.se. Var det samma person som hade haft telefonen som skulle boka hotell eller? No, that's different. Det var en annan. It was a couple of us that used the phone on that day. Mm. Det var flera av oss som använde telefonen den dagen. Har du berättat det här tidigare för polisen? I told the police there was around 4 or 5 people that used the phone, and the police told me themselves there was different people that was using the phone. Jag har berättat för polisen att det var 4-5 personer som gjorde bruk av telefonen, och polisen själva nämnde också det, att det var olika personer som hade använt den. Ja, men nu tänker jag på det här med att boka hotell och sådär, att du hade gett den till någon kompis som skulle boka hotell. Förlåt, nu har du inte tolkat. Jag tänker på det här med hotell, vad sa... Som han sa att han skulle göra den till en kompis som skulle boka hotell. Jag undrar varför han inte har berättat det. Because I didn't need to say, because the police told me themselves, they checked that someone else ringed a hotel. Jag behövde inte säga det. Polisen sa att de själva hade kunnat kontrollera det, att de hade kollat att det var en person som hade ringt genom ett hotell. And when they looked at the hotel, they see it was different people that went in, that wasn't me, and it was on that phone number on a different name on a bank card. Och att de kunde se också när de tittade på hela listan att det var olika personer. Det var inte bara jag. Att det var olika personer och det var olika namn. Det var inte samma som på bankkortet. Och sen säger du det att du ska gå till busstoppet. Var det så? Yeah. Ja. Ja. Och var ligger det här busstoppet? It's on Vällingby centrum, where the train station is. Mm. I Vällingby centrum, där tågstationen finns. Mm. Ligger det där uppe? Yeah, it's above, exactly above the tunnels. Mm. Ja, det är precis ovanför tunnlarna. Mm. Så du var på väg dit, förstår jag rätt då? Ja. Och är det då du har den här skottlossningen? Eller när var det du hörde den? That's when I heard it, because that's when my cousin drove up, and I had no choice to run back to center. I had no, sorry. I said, as soon as the shooting happens, my cousin drove off, and I went back to center. Ja, det var då min kusin kom och körde upp där och jag hörde skottlossningen och vände mig tillbaka mot centrum. Mm. Okej, men var befinner du dig exakt när du hör den här skottlossningen? If you look at Vällingby Central by the train station, there's a bus stop, and after the bus stop there's where the taxi stop. Om du tittar på Vällingby station och så vid tågstationen, sen ser du busshållplatser och sen ser du där taxin stannar. Så var det? Där var jag. Mm. Så du var där uppe? Ja. Var du ensam där eller var du tillsammans med någon? I was on my own. I was gonna go to the car. Jag var ensam. Jag var på väg mot bilen. Och så hör du de här skotten. Ja. Yeah. Mm. Ja. Hur nära är skotten? That's the thing. I don't know where the shooting was coming from, but the sound was very loud. Ja, det är ju det. Jag vet inte var skottlossningen var det kom ifrån, men ljudet var väldigt högt. Mm. Upplevde du det som nära? I don't know. There's a lot of buildings and the echoes is loud, so I don't know where it was coming from. Det vet jag inte, för det är väldigt mycket byggnader där. Ekot blir högt, så jag visste inte varifrån det kom. Mm. Och sen så säger du det att, jag förstår det som du står där när du hör det här. Och sen, vad var det du gjorde precis när du hörde skottlossningen? I ran. I didn't wait for nothing. Sorry, I said I didn't wait for nothing, I just ran away. Jag väntade inte alls på någonting, jag bara sprang iväg. Mm. Vart sprang du? Centrum. Mot centrum. Mm. Mm. Och sen så sa du det att du såg Sharaf. Såg du det? Ja. Ja. Så du springer mot centrum. Var är du då när du ser Sharaf?
was coming up the stairs. I said I was coming up the stairs. På väg upp för trapporna. Du kom upp för trapporna. Nej, him. Nej, han. Han. Okej. Okay. Men då hade du inte kommit till centrum då? Du var kvar där? Ovanför trapporna då? That's the way I have to take when I'm coming back from the taxi stops. Mm. Det är den vägen man måste ta om man vänder tillbaka från taxi stoppet. So when I came there at the same time when the car crashed and when he came up and yeah. Så samma när jag kom där samtidigt som bilen kraschade och ja, då kom han upp då. Ja. Men väntade du ett tag då innan du började springa eller hur såg du? I didn't wait. Nej, jag väntade inte. Okay. Mm. Men du var så här möttes där vid trappan då ungefär. Om jag förstår det. Yeah. Ja. Mm. Okay. Och hur lång tid efter skotten är det som du ser honom då? I don't know. I didn't check the time. I don't know how long it took. Det vet jag inte. Jag kollade inte tiden. Jag vet inte hur lång tid det tog. Men var det några sekunder eller var det minuter eller hur såg det ut? It's not like I'm counting. There's people shooting, so I don't have no time to count anything. I'm just running. Det var inte som att jag räknade det. Det var ju folk som sköt, så det var inte något att jag hade tid att räkna. Jag bara sprang. Men för om jag förstår det rätt så busstationen är väldigt nära trappan, är det inte så? So how long is it supposed to take? How should I know? It's not like I count every step I take. Jag vet inte hur långt det borde ta, men det var ju inte som att jag räknade varje steg jag tog. Nej. Men hur nära är det mellan busstationen och trappan enligt din uppfattning då? The bus stops. I don't know, it's close, but I was at the way the taxis are. Ja, det vet jag inte. Det är nära, men jag var där taxistoppet är. Mm. Hur långt är det därifrån då? I don't know. Check yourself. Ja, det vet jag inte. Det får ni kolla upp själva. Kan det ta några sekunder att springa eller? Probably. Troligtvis. Och när såg du köra senast innan den här skottlossningen? I was inside O'Leary's. Då var jag inne på O'Leary's. Mm. Då var han också där då? Ja. Yeah. Ja. Hur långt innan det här var det? I don't know. Det vet jag. Var det tidigare på dagen eller var det nära anslutning? I don't remember. Det kommer jag inte ihåg. Minns du om Sharafa ensam eller tillsammans med någon? There's a lot of people there. Det var massa människor där. Mm. Men var Sharaf tillsammans med någon eller var han ensam? Nej, det var med andra kompisar. Han var med andra kompisar. Okay. Vid det här tillfället ser du något vapen? No. Nej. Är du säker på det? Ja. Yeah. Ja. Minns du vad du har sagt till polisen? Me and the police officer didn't understand each other. Polisen och jag förstod inte varandra. Mm. Okej. Okay. Får man titta på det första förhöret som hölls med dig? Det finns på sidan 377 i förhörsbilagan. 377? Ja. Då står det, och det här är alltså ett förhör som hölls med dig klockan 23:37 på kvällen. Jag ska bara ta fram den. Ja, förlåt. Så nu har du inte tolken. Vad sa du till sista där? Det hålls 23:37 kvällen. Är klart. Ja, då är det ungefär mitt på sidan där så står det. Han ser en man komma springande med en kalasjnikov. Han vänder då om direkt och börjar springa därifrån. Han är säker på att det var en kalasjnikov. När han ser killen med geväret hör han hur det skjuts mer nedanför trappan. Så det måste ha varit två som sköt. Så det måste ha varit två? Två som sköt. Nej, det är inte så jag sa.
primecrime.se. Okej, för du har inte pratat om någon med en Kalashnikov. No, I don't know how he understood me. He was speaking Swedish, I was speaking in English. Mm. Nej, och jag förstår inte hur man har förstått mig på det viset. Vi pratade engelska. Mm. Och det här med att du, som det står då, att du hör att det skjuts mer nedanför trappan. Så att det måste vara två som sköts. Eller som sköts, men vad kan du säga om det? I don't know, I never said that. Ja, det vet jag inte. Så har jag aldrig sagt. Mm. Mm. Och så står det vidare sen då. Nor kan inte säga vad killen med Kalashnikov hade på sig för kläder. Det är inget du minns heller. Nej. Barna på sig för kläder, vad sa åklagaren sen? Att det står så här. Nor kan inte säga vad killen med Kalashnikov hade på sig för kläder. Jag don't remember. Ja, det minns jag inte. Okej. Okay. Så du minns inte om du har sett någon med Kalashnikov vid det här tillfället? No. Nej. Kan det ha varit så att du har sett någon då? I saw a lot of people. There's a lot of people in centrum. Jag såg massa människor. Det var massa personer där i centrum. Mm. Men var det någon med en Kalashnikov i centrum? Nej, det är inte. I never seen no weapons. Nej, det gjorde jag inte. Jag har aldrig sett vapen. Okej. Okay. Så det är fel då, antecknat. Exakt. Yeah. Ja, precis. Mm. Sharaf, han berättade ju att han klädde av sig, att man gjorde en kontroll av honom. Var du med på den här kontrollen? I told you guys when I ran off, I looked back, he was on the floor and I went back for him. Det jag berättade är ju att jag sprang och så tittade jag bakåt och låg han på marken och så sprang jag tillbaka till honom. Mm. Men gjorde du någon kontroll av honom när han klädde av sig? Nej, it wasn't me, it was other people. Det var inte jag, det var andra personer också. Okej, berätta om det. Vad har man spått att säga? Vad vill du att jag ska säga? Ja, jag förstår det som att du såg det, så då får du berätta om vad du såg. I don't know, there were 2-3 people looking at him. They were looking if it was, they took off his trousers and his t-shirt, just looking if it was hurt. Ja, jag vet inte. Det var väl 2-3 personer som kollade på honom, tog av hans byxor, hans topp för att kolla om han var skadad. Var det efter att du hade sett honom? After when? Var det personer framme vid... Efter när då? Var det personer framme vid honom när du såg honom eller kom de sen? I was on the first one. When I ran, I was a bit far away from him. I looked back. I saw him on the floor. There was people around him. Det var inte först, men när jag sprang och sen tittade tillbaka och han låg på marken, då var det personer där. Nu förstår inte jag riktigt. Du sprang och sen tittade du tillbaka. Och sen gick du tillbaka. Hur? Förklara. Basically, I ran. After I ran for a bit, I looked back because I saw he wasn't running next to me. Det var så här i princip. Jag sprang. Och sen efter ett tag så tittade jag tillbaka eftersom jag märkte att han inte sprang med mig. Then when I looked back I saw someone on the floor. Och när jag tittade tillbaka då såg jag att det låg någon på marken. There was people already checking him and I heard. Det var den personen som kollade honom. And there was someone that said this Sharaf is on the floor. Okay. I heard someone say Sharaf is on the floor. Sharaf is on the floor. Sharaf is on the floor. Sorry. Thank you. Och då hörde jag någon som sa det. Sharaf ligger på marken. Men vad menar du att du märkte att Sharaf inte sprang med dig? Sprang ni tillsammans från början? I mean, how many times do you want me to explain? I said it 100 times. When I was running past the stairs, I saw Sharaf coming up. Sharaf was panicked. He told me to run. So I ran. Hur många gånger ska jag berätta? Jag har sagt det 100 gånger. Sharaf kom upp på trappan och jag såg honom. Och det var panik och han sa åt mig att springa och jag sprang. Okej. Okay. Och då märkte du att han inte var med dig. Och då tittade du om. Är det så vi ska förstå det? Ja, yeah, exakt. Precis så. Mm. Vet du vad det är för avstånd mellan trappan där uppe till centrum och platsen framför simhallen ungefär?
Kan åklagaren upprepa frågan? Vad det är för avstånd mellan utanför simhallen och trappan? Upp till centrum? No, I don't know. Det vet jag inte. Hur lång tid tar det att springa där ungefär skulle du uppskatta? I don't know, I haven't been there. Det vet jag inte, jag har inte varit där. Var har du inte varit? Den she say simhallen. Och du sa väl simhallen? Okej, okay. Har du aldrig varit där eller är det just för det här tillfället du menar? I wasn't there on that day. Nej, jag var inte där den dagen. Sen tänkte jag höra, du var inne på det själv där. Det finns ju ett meddelande. Eller visst var det så, du hade kontakt med din kusin under kvällen. At that period when I was running, yeah. Ja, så då när jag sprang, ja. Hade du kontakt med honom medan du sprang? Nej, men jag var med och kollade när jag var close to McDonald's. Ja, jag gjorde samtalet, det ringde jag när jag var nära McDonald's. Så då hade du telefonen? Ja, yeah, like I said, that's when I got it back. Ja, precis. Jag sa ju det. Det var ju det tillfället jag fick den tillbaka. Okej. Okay. Men har du ringt honom tidigare under kvällen eller haft någon annan kontakt med honom? I had a lot of contacts, but I don't remember exact time. Det var många kontakter jag gjorde och hade, men jag minns inte exakta tider. För det finns ju ett meddelande i din den här telefonen klockan 21.39 från en Taradona skickat till Tensta Prince. Är det du? Tensta Prince, var är det där kommer ifrån? Var kommer det ifrån? Från din telefon. Jag har nog något från about that. Det där vet jag ingenting om. And Taragon is not my only friend, it's everyone's friend. Men Taragon är inte bara min vän, det är en vän till alla. Mm. Och i det meddelandet står det då, hur många är ni? Känner du igen det? Hur många är? Ja, hur många är ni? Ja, how many are you? I don't know. Nej, jag vet inte. Vet du varför han undrade hur många ni var? Like I said, there was a lot of people using the phone, so I don't know what other people are writing, I don't know what they're doing with the phone. Som jag sa, det var många som använde telefonen och jag vet inte vad andra skrev om eller vad de använde telefonen till eller gjorde med den. Taradona, det ska vara en Abdullahi Mohammed, känner du igen det? Vet du vem det är? Yeah. Ja. Mm. Skulle han hämta dig? No, my cousin was gonna pick me up. Nej, min kusin skulle hämta upp mig. Mm. Man kan se att den här personen ringer 2146 också. Vad pratar ni om, vet du? The phone is a lot of people been using it, so I don't know exactly who was talking to him at that time. Mm. Det är väldigt många som använder telefonen. Jag vet inte precis vem det var som pratade med honom vid just den tidpunkten. Men för du har ju pratat om i förhör att det är någon du ska ha pratat med tidigare som ska plocka upp dig. Känner du igen det? I've mentioned my cousin was gonna pick me up and who was it that came? It was my cousin. Jo, jag har nämnt att min kusin skulle hämta mig och vem var det som kom? Det var min kusin. So if the Taradona or whatever his name is wrote to anyone, it could be to any of my friends. Så den här Taradona eller vad han nu heter skrev till någon. Det kunde vara till vem som helst av mina vänner. Men var det din kusin då menar, som du var i kontakt med innan det här? Om att han skulle plocka upp dig? Exactly, yeah. Okay. Precis, ja. Mm. It was him that drove the car. Det var han som körde bilen. Vilka var det han skulle plocka upp? Just me. Det var bara mig han skulle. Mm. Vad skulle ni göra? I was on my way home. Jag var på väg hem. Mm. Det var inte så då att du ordnade med transport från den här platsen så nu skulle kunna fly. Nej, but I had the about the car was coming to me way before anything happened. Bilen var på väg för min skull innan någonting skedde. Mm.
Och sen stoppas ni ju 23.19 av polis. Primecrime.se. Och då är det ju tillsammans med Sharaf i den här bilen NOB499 på Spångavägen. Och i den här bilen så är ju den här Abdullah Mohammed Taradona. Han är också där. Och sen är din kusin och ytterligare någon person med i den här bilen. Det stämmer, eller hur? Ja. Ja. Var det inte du som skrev med den här personen då, Taradona, innan? I called my cousin. So if my cousin comes with people, has nothing to do with me. He can pick up whoever he wants. Jag ringde min kusin. Om min kusin sen kommer med andra personer, det har ju inte jag med att göra. Han kan ju åka med vem man vill i bilen. Mm. Men då hade du i alla fall telefonen 4626. Nu är du stoppad. Det stämmer, eller? Ja. Nej, pratar om bara stänger med. När han stoppas 23.19. Folk hör inte. Det är väldigt svårt, för det är många som inte riktigt pratar rätt in i mikrofonerna. Och det blir väldigt tungt arbete att göra sen för detta. Sorry, you have quite difficult hearing because a lot of people are not speaking directly into the microphones, which makes it quite comfortable. Förlåt, ombudet. Kanske, did you have a question? Ställde du en fråga? Var det så, ombudet? Jag frågade när, och då sa åklagaren 23.19 att han hade telefonen då. Eller det var min fråga. Du hade telefonen då, 4626, när du stoppas av polisen. Yes, I had the phone. Ja, jag hade telefonen. För man kan ju se att den kopplar ju också upp på Spångavägen 2317. Och du stoppas 2319. Ja, jag trodde att jag hade telefonen och jag har stoppt. Ja, men jag pratade inte om det. Jag hade telefonen när jag blev stoppad. Ja, bra. Då tänkte jag höra med dig den 9 september. Alltså... 2 dagar då efter skjutningen. Då stoppas och kontrolleras du av polis på Bergslagsvägen i samma bil då som du åkte i på kvällen den 7 september. Det stämmer, va? Ja. Ja. Tillsammans med din kusin. Ja. Det ska ha varit någon gång efter 20 på kvällen. Minns det? Ja, klockan var den Arlanda. Klockan 8 var jag på Arlanda. Mm. Ja, de har inte kunnat specificera stoppet, utan det var efter 20 någon gång. Ja, 8.30 var jag i Tensta. 8.30 var jag i Tensta. Vad hade ni gjort och vad skulle ni göra? So let's start from the beginning. At daytime, I went to Arlanda around, I think it was around 5-4. Vi kan börja från början. Dagtid då. Jag begav mig till Arlanda, tror jag vi är 4 eller 5. I was gonna drop off my nieces. Skulle släppa av en av mina syskondöttrar. So I left there 8 o'clock. Vid 8 begav jag mig iväg därifrån. And then at 8:30 I was in Tensta. På 8:30 var jag i Tensta. At 8:45 you said I was in Kärrvästa. 8:45, Kärrvästa. And then after that I went to Grimsta to pick up a friend. I went to where, sorry? Grimsta. Jag begav mig till Grimsta för att hämta upp en vän. Berätta om det. I picked him up then I went to town. Jag hämtade upp männen och sen så begav jag mig in till stan. Vad var det för vän? A friend. En kompis. Ja, vem? Who? I'm here to speak for myself. Jag är här för att tala gällande mig själv. Var det Sharaf och några andra vänner? No. Nej. Och den här GPS-punkten då som finns i din telefon. Exakt. Om du bara väntar. På Grimstagatan 128. Det är den platsen du skulle till då. Exakt. So when I was in Tensta, my friend texted me on Snapchat, told me if I could pick him up. Precis. På Tensta fick jag Snapchat-meddelande från min vän om vad jag skulle hämta upp honom. And then I asked him, I'm going to town, are you going the same way? He said yes. Då frågade jag, ska till stan, ska du sen samma väg? Och fick svar, ja. Then I got the address and I went to pick him up. Då fick jag adressen och begav mig dit för att hämta upp honom. Har du någon aning om varför man i Sky-chattarna skriver om att en person ska åka till den här adressen och lämna pengar? That's the thing. I don't know nothing about Sky. I don't know nothing that was happening at that time. I was in the airport. I was doing my own thing.
Det är ju det att jag vet ingenting gällande det, gällande det Sky där. Jag var på väg till flygplatsen och jag gjorde mina egna grejer. So if a friend asked me to give him a lift, if I'm in the scene in a car, then why not? I'm gonna go there. Men vem ber mig om skjuts så jag sitter i en bil, så varför inte? Sen så stoppas du in i stan senare under kvällen. Det är klockan 22:52 på Olof Palmes gata. Kommer du ihåg det? No, but carry on. Mm. Nej, men fortsätt. Då är du tillsammans med Mikael Tunser, Ali Alda Boss, Olol, Assad, Herzi. Stämmer det? I don't know, but that's my friend. Ja, det vet jag inte, men de är ju mina vänner. Mm. Mm. Säger du till polisen då att du har blivit beskjuten vid tillfället i Vällingby? No, I never said that. Nej, det sa jag aldrig. Så polisen har antecknat fel då? Exactly, so if you look at it first, it was a different name, and then they changed it a couple days after, they put my name on it, and this is the same full name. Ja, precis. Om du tittar där så var det ett annat namn från början. Och sen så ändrades namnet. Det var inte ens mitt namn. Sen ändrades namnet några dagar senare. Och det var inte ens mitt hela namn. Blev du beskjuten vid tillfället i Vällingby? I wasn't shot, but I was there. Jag blev inte beskjuten, men jag var där. Mm. Var du på platsen där skjutningen skedde? We already spoke about it. I told you I went past it. Mm. Jag har ju redan pratat om det här. Jag berättade att jag gick förbi där. Mm. Så du har inte blivit beskjuten då? I don't know who the target was. If I heard shooting, I'm gonna run. If he's pointing at me or not. Vet inte vem måltavlan var. Jag hörde skottlossning och sprang. Mm. Ferdi, som kallas för Gamo, vet du vem det är? No, I don't know them Turkish guys. I don't know none of them. Nej, de där turkarna, de känner jag inte någon av dem. Nej. Har du hört talas om dem? No. Nej. No, I've never heard of them. Nej, aldrig hört om dem. Vi lyssnar ju på det här samtalet som Ferdi gör till en person som heter Robin direkt efter skjutningen när han har flytt därifrån. Och han säger att han och hans vänner träffade två. Vi vet att Sharaf är en. Vet du vem den andra personen är? No. Nej. Var det du? No. Nej. Men du har aldrig träffat Ferdi? I don't know who is. I don't meet people I don't know. Jag vet inte vem det är. Jag träffar inte folk som jag inte vet vilka de är. Har du någon aning om varför han efter den här händelsen den 8-9 september gör sökningar på bland annat skottlossning i Vällingby och sen den 9 september Ilyas Nor med olika stavningar och sen Sharaf Ahmed? Olika typer av stavning och? Och Sharaf Ahmed. Quite simple, because he was the one, though, he was the victim that got shot at, and me and Sharaf were the people that have been stopped. If the police asked us as well, do you guys know who these guys are? We said no. And of course the police are going to ask them if they know who we are. Ganska enkelt, för de var offren, de var någon som blev beskjutna. Och sen så blev vi stoppade av polisen. Och man frågade ju oss om vi visste vilka de var, så att troligtvis hade ju de fått frågan om de visste vilka vi var, men vi svarade ju nej. And of course he doesn't know who we are, so that's why he searched, he probably searched to find out who we are. Och eftersom han såklart inte visste vilka vi var, så var det väl troligtvis därför han googlade på, eller gjorde sökning på det, för att få reda på vilka vi var. Jag förstår inte riktigt, vad skulle polisen ha sagt till dem att du och Sharaf... Me and Sharaf were stopped because of the shooting in Vällingby. Skulle de ha blivit stoppade på grund av skottlossningen i Vällingby? Okej, okay. Och det skulle polisen ha berättat för målsäganden då, menar du? That's what I think. Ja, det är så jag tror. Okej. Okay. Det var inte så att det var er som de träffade vid tillfället då? Nej, I've never met them. I don't know them. Nej, jag har aldrig mött dem. Jag känner inte till dem. Okej, okay. Då har jag inga fler frågor till. Advokat Osman. Ja, tack. Jag har fått många frågor i Ilyas av åklagaren. Jag har bara några klargörande frågor till dig bara. Okay. Har du varit med på något möte den 3 september i Vällingby? Förlåt, vilket dag? Den... 3 september i Vällingby. Tredje?
Ja. No. Nej. Har du varit med på något möte den 7 september i Norsborg? Primecrime.se. No. Nej. Har du varit med och lurat ut målsägaren till Vällingby? No. Nej. Visste du att målsägarna befann sig i Vällingby den 7 september? No. Nej. Har du varit på brottsplatsen Bräcknegatan tillsammans med målsägarna den 7 september? No. Nej. Tack, inga frågor. Ja, advokat Tjotis. Tjotis. Tack så mycket. Hej Elias. Hej. Jag har bara en fråga till dig. Jag kommer titta framåt, för annars hörs inte mikrofonen. Men vi har i alla fall mött ögonen nu. Du beskrev att Sharaf hade panik när han kom upp för trappan. Yeah. Ja. Kan du beskriva också för rätten hur han var efteråt i bilen? Hur mådde han efter den här skjutningen? He was traumatized, was in shock. Han var traumatiserad, han var chockad. Och hur uttryckte sig det här? Du känner ju Sharaf, du vet ju hur han normalt sett är. På vilket sätt var han annorlunda? His whole, the way he was acting, everything was different. He was scared, he was panicked. Hela hur han betedde sig, det var annorlunda. Han var rädd, han var panikslagen. Mm. Och finns det andra fysiska uttryck, hans andning, eller var han kontaktbar hela tiden, eller vill du beskriva lite mer? Om du minns, så om du vill, så ska jag säga. Att man är rädd kan ju ta sig uttryck på lite olika sätt. Yeah, he was frightened, he was scared, he was breathing different, you know what I mean? He was falling around, he couldn't stay up straight, when we got pulled by the police, he couldn't stand up straight. He was on the floor, he was in shock. Ja, han var rädd, han andades annorlunda och han liksom, ja, det var hit och dit, och när han kunde inte stå ordentligt, när polisen stannade, han föll omkull och han var chockad. He was on the floor, then the police were giving him water and everything, then he passed out. Han låg på marken, polisen började genom vatten, han tuppade av. Mm. Okej, okay. Då har jag inga fler frågor. Tack till dig, Elis. Någon annan som har någon fråga? Nej. Nej. Tack.